Jag blev så nervös. Jag satt liksom och bajsade typ 20 minuter på flyget. Och när jag satt där och så bara skakade när jag var inne på toaletten. Hej hörni! Jag har inte vloggat sedan jag kom hit till Grekland, så jag tänkte att jag gör det idag. Vi kom hit i lördags och idag är det tisdag. Så jag har jobbat varannan dag, vilket innebär att jag jobbade lördag till söndag, var ledig i söndags, jobbade igår och är ledig idag. Och ja, Kreta är fantastiskt. Jag älskar Kreta jättemycket. Jag trodde inte att, alltså om man säger så här, jag har mina topp ställen liksom som jag vill åka till i Grekland. Och Kreta var inte ett utav dem, men jag älskar Kreta. Vi bor på hotell Porto di Plaza. Det är femstjärnigt, men ja, alltså jag har ingenting att klaga på. Hotellet är jättefint och jättebra. Maten är bra. Hotellrummen är fina. Det är helt underbart. Vänta bara, jag ska bara öppna dörren. Det var städerskan som kom, så jag var tvungen att öppna dörren. Jag bad bara om nya handdukar, för det behövs faktiskt. Det behövs faktiskt inte städas här idag. Gud, jag känner mig så här jätteexcited och kan typ inte andas, så känns som att jag pratar jättefort, så jag ska ta ett djupt andetag och lugna ner. Första kvällen så åt jag lite mat här på hotellet, lite sallad, bröd och tzatziki. Och sen så i förrgår så åt vi ute på en grekisk restaurang, och där tog jag tomatsoppa med vitlöksbröd och tzatziki. Det var faktiskt gott. Det var det. Till lunch och så har vi faktiskt bara ätit här på hotellet än så länge. Så första dagen så tog jag en pizza. Den var god, men den var väldigt degig och väldigt ostig, så den var typ så här tjock. Men det var gott. Och igår så tog jag grillad kyckling och grönsaker till lunch. Och lite potatis. Och middagen igår. Middagen igår var inte jättelyckad. Jag hade glömt att lax heter salmon på engelska. Så jag läste salmonfilé. Och så stod det med avokado och grillade grönsaker. Och då tänkte jag så här: avokado och grillade grönsaker kan inte gå fel. Så kommer maträtten in och så ser jag att det är lax. Och jag bara, nej, jag äter verkligen inte lax. Så jag fick smaka lite av andras mat och sen så åt jag liksom det jag kunde, men det var inte gott. Och grönsakerna som skulle vara grillade, de var liksom iskalla. Det var inte gott att äta. Men så är det ibland, man kan inte alltid få jättebra mat. Alltså jag får feta ont. Jag får feta ont i min arm när jag sitter och håller kameran sådär. Det har varit poolhäng, det har varit strandhäng. Stranden är här jättenära här bakom mig. Stranden har det har varit väldigt höga vågor faktiskt. Och vi badade i förrgår i de här vågorna. Och det var väldigt strömt och jag kom faktiskt under en våg. Jag är inte så stark i kroppen, så det är ganska lätt för mig att jag bara flyter med. Men jag tog vågorna ganska bra. Jag ramlade inte eller så, så jätteofta. Men det var väldigt strömt och jag hamnade under en våg. Och sen så var det liksom, komma lite, alltså stranden, det är väldigt svårt att förklara. Men det är typ så här kan det vara grunt och här kan det vara djupt. Fast det är på liksom samma våglängd eller vad man ska säga. Så det är faktiskt ganska konstigt så. Men det är grunt ganska långt ut ändå. Och då var det typ att så här, då kom en våg och så hamnade man här borta. Och så bottnade man inte längre. Och då var det så strömt så jag kunde liksom inte riktigt simma därifrån. Det var lite läskigt för jag tappade kontrollen. Men idag är jag ledig. Jag har inte så mycket planer. Utan jag försöker bara koppla av och njuta av Kreta. Som jag känner nu, vi ska ju åka iväg nästa år med Andreas familj för att han och hans bror fyller år. De är tvillingar. Så vi håller på att kolla på lite resmål. Och jag kan säga att Kreta, ja, det hade varit toppen resmål för oss allihop faktiskt. Så hit tycker jag verkligen att vi ska åka. Men ja, idag så kommer det bli lite strandhäng.
Vågorna är mycket lugnare idag, så jag hoppas att man kan bada. Igår fick man tydligen inte bada, utan det var liksom såhär blåsa i visselpipa och bara upp med er, liksom, nu är det för höga vågor. Så det var bara surfarna som var ute liksom på egen risk, eller vad man ska säga. Annars så var det faktiskt var det jättebra. Flygresan gick lite så där. Det var lite bumpigt, lite skakigt, som jag skrev på bloggen. Och jag blev så nervös. Jag satt liksom och bajsade typ 20 minuter på flyget. Och när jag satt där och så bara skakade när jag var inne på toaletten. Jag hade typ panik. Jag bara, nu störtar vi, nu dör vi. Men det gick bra. Alltså jag avskyr flyga. Jag vet inte hur jag ska kunna upptäcka och se världen som jag vill göra. För att alltså varenda gång jag sitter på ett flyg så tänker jag att nej, det är inte värt det. Jag ska aldrig mer sätta min fot på ett flyg. Men när jag är framme så är det ju värt det. Ja, det är svårt det där. Men det är väl det. Jag har haft min mens när jag varit här också. Så det har inte varit jättehärligt, kan jag inte påstå. Men den verkar vara över nu. Jag har pratat väldigt mycket med Andreas i telefon. Han saknar mig jättemycket. Och jag saknar honom också. Ja, det är väl det. Jag vet inte hur jag ska lägga upp den här vloggen. Om jag liksom ska sitta här och prata. Sitta på stranden och prata. Sitta vid poolen och prata. Det kanske blir lite mycket. Så jag tänker att jag kan typ starta dagen så här. Berätta lite. Och sen så kan jag liksom småfilma under dagen. Typ vad jag gör. Och sen ikväll så kan jag liksom vlogga lite igen. Och summera dagen typ. Tänker jag. Ja, det är väl det. Jag ska gå iväg nu och köpa lite choklad och lite vatten. Och sån här handdukar. Det finns liksom helt underbara handdukar här i ekologiskt bomull. Och de är så sköna. Så jag tänkte att jag ska köpa med mig ett par hem. Så jag och Andreas kan ta med oss det när vi åker utomlands. För jag brukar oftast inte ta med mig en handduk. För jag tycker att det tar så mycket plats. Och jag tänker att så här, man kan köpa en handduk när man kommer fram. Men nu så gjorde jag precis samma sak. Men de här handdukarna är helt underbara. Och de tar ingen plats. Och de är så sköna och torkar på typ en sekund. Så jag tänkte köpa med mig ett par hem faktiskt. Och sen så vill jag även gå på spat här idag. Det kostar liksom för att komma in. Så finns det liksom hammam, det finns pool och så finns det liksom bastu och såna grejer. Och så finns det olika olika så här behandlingar. Och alltså om jag tänker efter nu så tror jag typ att en behandling kostar det. Eller alltså för att komma in så tror jag att det kostar typ 2,5. Nej men det kan inte stämma. Inte för en dag. Eller? Vänta, jag ska kolla. Jag måste kika på det här. Sparkling spa. För jag älskar ju allt med så här spa-grejer och koppla av och så. Och jag tänkte först vara snål och inte göra en sån här grej. För jag är liksom inne i mitt så här, jag ska spara pengar just nu. Men jag känner att, för jag kommer inte liksom, jag kommer få typ 2 sista bra löner. Det är nu i augusti och sen i september. Och sen så kommer jag ha gått ner så mycket i timmar på jobbet. Så att jag kommer liksom så här behöva tänka ekonomiskt. Eftersom att jag ska börja studera. Och just nu så behöver jag pengar på sparkontot. För att vi bor i en bostadsrätt. Och går något sönder måste vi betala det. Vi har 2 katter. Det kan hända liksom vad som helst. Så en buffert behövs alltid. Och jag tänker så här att vi ska ju, jag och min syster ska även bjuda vår bror på en weekend. För att han fyller 30 nu. Och vi ska åka nästa år. Och sen så ska vi åka med deras familj nästa år. Så det behövs verkligen pengar. Men jag känner också så här att pengarna kommer igen. Jag kommer få 2 bra löner till. Och jag, alltså, jag älskar spa. Alltså det är bäst jag vet. Men liksom för att komma in till spat så kostar det 250 kronor. Och då är det liksom varmpool, hammam, bastu,
foot basins, jag vet inte vad det är. Experience shower. Alltså det låter ju typ experience. Nej, jag förstår inte. Relax area and access to a refreshment bar. Jag är inte så jättebra på engelska. Och sen så finns det lite så här behandlingar. Och jag tänkte att jag vill ha en liksom ansiktsbehandling och en helkroppsmassage. Det är helt underbart. Men det verkar inte som att det finns liksom båda två. Utan då måste du typ skrubba dig också. Och i och med att jag är utomlands kan det vara bra att skrubba sig och bli av med liksom alla döda hudceller. Men jag... Gud vad jag säger men i den här videon. Jag måste sluta med det. Jag provade ju i Prag. Så provade jag skrubb och massage. Och jag föredrog inte skrubben jättemycket faktiskt. För jag är ganska duktig på att skrubba mig själv hemma. Och jag tyckte det blev kladdigt och lite jobbigt bara. Men vi får se vad det blir för behandling. Men nu så... Jag tänkte ta med mig kameran ut nu så ni får se lite. Så kan jag filma lite. Jag ska gå iväg och köpa vatten och lite choklad och handdukar. Så kommer jag tillbaka. Men ja, jag kommer nog filma lite så här smått under dagen bara vad jag gör. Och sen så får vi höra sig ikväll. För det blir ganska mycket prat annars. Ni får se, jag lägger upp videon. Jag har inte bestämt än. Men hejsvets, så ses vi om en liten stund. Jag är redo för lite strandhäng. Så här ser jag ut. Alltså jag lever life här i Kreta. Och alltså jag har aldrig varit så här nöjd någonsin med mitt utseende överhuvudtaget. Jag är jättenöjd med hur jag ser ut ansiktet. Jag har inga finnar. Min hy är jättefin. Jag trivs i min kropp. Jag har gått upp i vikt. Jag tycker jag är skitsnygg den här resan. Jag har tagit jättefina bilder. Jag bara känner att mitt så här självförtroende är verkligen på topp. Nej, men nu så ska jag gå och möta upp de andra. Så ska vi väl gå till stranden. Jag var ute och letade efter handdukar men hittade inte dem. Så jag ska fråga vilken butik det var. Jag hittade några andra men det var helt fel material. De såg likadana ut men de var billigare och det var ett annat material. Så ja. Jag ska bara kissa nu för jag dricker så sjukt mycket vatten så jag kissar jämt. Och sen så bär jag av till stranden. Nu sitter jag här på stranden på Pattayas Beach. Alltså det är jättefint här men det är väldigt väldigt mycket vågor. Idag så är det liksom att det kommer en våg och sen kommer nästa på en gång. Så att ja, det är väldigt mycket vågor. Men jag, vi hade tänkt åka så här soffa efter båt idag men vi tror inte att det är... Går det att göra här? För vi har inte sett några andra som gör det. Och vattnet är väldigt strömt. Så det kanske är på grund av risk. Liksom, om man skulle ramla av båten eller någonting. Så ja. Så är det. Jag tror att det blir lite lunch om en liten stund. Och sen så ska jag nog boka någon spa-behandling faktiskt. Men jag vet inte vilka jag ska ta. Så det är väl planen för dagen tror jag. Okej hörni, det är dags för spa och jag har bokat en nack- och ryggmassage. Det var väldigt dyra priser här plus att jag liksom köpte en entré så att man kan använda bastun, bad i poolen och sådana saker. Nu så ska jag byta om till morgonrock och gå in och fixa eller och få massage. Och sen får jag se hur det ser ut där ute, om jag kan ta med mig telefonen och kameran och filma. Vi får se efter. Men så här ser det ut i omklädningsrummet. God morgon här från Grekland. Idag så har jag precis ätit frukost och sen så har jag kollat lite
utflykter med båt och snorkling, men tyvärr är allting liksom fullbokat idag. Så jag ska hänga vid poolen och stranden, det är min sista lediga dag här. Jag är ledig några timmar imorgon kväll, men det är efter 9:00, så då hinner man inte göra så jättemycket. Så jag ska njuta av sista dagen, jag ska på spa idag igen och jag har bokat en fot och en ben- och fotmassage. Fotmassage och handmassage är väldigt underskattat, för det är så himla skönt verkligen. Så det är planen idag faktiskt. Nu så ska jag göra mig i ordning, alltså byta om till baddräkt och gå ut och liksom lägga mig vid poolen. Jag tänkte prova en annan pool idag också en liten stund, för att vi har liksom varit vid typ samma pool varje dag. Och det är inte jättekul. Ja, så på med baddräkt helt enkelt. Hej på er, jag har precis tagit ett sista dopp här i havet. Jag tror inte att det kommer bli något mer bad just på stranden imorgon. Jag njuter av kvällssolen. Jag var på spa tidigare idag och tog en, som sagt, fot- och benmassage. Jätteskönt, så hängde jag lite i bastun, poolen, gjorde lite fotbad och sådär. Nu så är planen att jag ska gå till hotellrummet, fräscha upp mig och sen så ska vi ut och äta ikväll. Och så blir det nog lite mini-shopping. Jag ska köpa en sarong och lite handdukar och så. Och imorgon så är det faktiskt sista dagen. Och sen åker vi hem på lördag. Men jag tycker resan har varit fantastisk. Och vi får se om jag filmar lite mer imorgon kväll. Men annars så kommer jag inte filma så mycket mer härifrån Kreta just. Men ja, jag måste säga att Kreta är ett fantastiskt resmål. Jag vill absolut åka tillbaka. Jag visste inte att det var så här fantastiskt. Och det har varit så bra med temperatur i både pool och hav. Det har liksom, ja, när det har varit för varmt så har man kunnat lägga sig under skuggan bara. Asien har varit fantastisk. Den här resan har varit väldigt, väldigt bra faktiskt. Men om vi inte hörs något mer så säger jag bye bye Kreta och bye bye till den här vloggen. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Hej då på er!